Oslobon Nasser Abiat, som varit i Sverige i 4 år, ska nu utvisas till Iran. Men Nasser Abiat har på olika sätt blivit en stor del av samhället under de gångna åren. Och Åseleborna har gått man ur huset för att protestera mot utvisningen. Nasser Abiat har varit i Sverige i 4 år nu. Han gifte sig i Åsele för 3 år sedan. Men för att få stanna här måste han nu åka tillbaka till hemlandet Iran och söka uppehållstillstånd på svenska ambassaden där. Men han är rädd. Alltså, jag är som journalist och bloggare nu här och jobbar som human rights activister. Alltså, det är farligt att jag, om de återvänder mig. Så jag är säker att jag kommer att hamna i en svår situation i Iran. Om det är fängslat eller avrättning. Migrationsverket menar att de skäl Nasser Abiat har angett har prövats av både Migrationsverket och domstolarna. Och vid varje tillfälle har de kommit fram till att han inte uppfyller kraven på skydd. Och i Åsele har en tredjedel av hela samhället, minst 800 personer, skrivit på ett upprop att Nasser Abiat ska få stanna. Jag känner honom som en bra människa och god granne. Jag tyckte det var bra att ha skrivit. Det är folk som gillar folk skriver. Ja, från fotbollens sida så ser vi ju att det är en värdefull tränare och en kamrat som vi vill att han ska stanna i Åsele. Migrationsverkets chef uppger för SVT att om det finns nya omständigheter som domstolen inte tittat på tidigare så kan Nasser Abiat ansöka om verkställighetshinder av utvisningen som Migrationsverket då får titta på. Om han utvisas dit så det kommer inte att bli lätt eftersom vi vet hur de behandlar människor där.